34-36, marginalintäkten för en vara är 5 minus 5 i upphöjt till negativ q dividerat med 10 000 kronor per styck vid försäljning av q-enheter. Intervallet q är större eller lika med 0 eller mindre eller lika med 10 000. Beräkna den totala intäkten vid en försäljning av 8 000 enheter. Så har vi intäkten är lika med 5. Integralen är 5. Så då är det 5 i upphöjt till negativ q dividerat med 10 000. dq den här gången. Så har vi från 0 till 8 000. Så har vi 5q subtraherar med 5 i upphöjt till negativ q dividerar med 10 000. Dividerar med negativ 1 dividerar med 10 000. Så är det. Vår k här egentligen där uppe, vår k där, kommer ihåg integral av i upphöjt till kx. Samma sak som dx då. I upphöjt till kx. Dividera med k. Och vårt k där här i 34-36 då är. Vårt k är negativ 1 dividera med 10 000. Eller 10 upphöjt till negativ 4. Om man ser så. Så om vi förenklar den här då 0 till 8 000. Så har vi 5q. Så tar jag här med 5 multiplicerar med. Här blir det negativ, negativ. Det blir positiv. 10 upphöjt till 4. E upphöjt till negativ q. Dividerar med 10 000. Och det är till 0 till 8 000. Och då har jag gjort här nu då. Så blir det så här. 5 multiplicerar med 8 000. Så det här är adderat med 5 multiplicerar 10 upphöjt till 4 i upphöjt till negativ 8000. Det är där med 10 000 eller 0,8 då. Och sen har vi den här första och den andra minus. Har vi 5 multiplicerar med 0 adderat med i upphöjt till 5. Multiplicerar med 10 upphöjt till 4 i upphöjt till negativ 0 dividerat med 10 000. Och det här hela den där är 1. Och det här är 0. Så har vi 40 000 adderat med 5 multiplicerar 10 upphöjt till 4 i upphöjt till negativ 8, 0,8. Förlåt. Subtraherar med 5. Multiplicerar med 10 upphöjt till 4. Och vi får ungefär 12 466 kronor. Här gjorde jag 40 050 upphöjt till negativ 0,8. Så tar jag med 5 gånger 10 upphöjt till 4. Vill ni göra med annat shift 4 där? Så får ni 5 subtraherar med e, nej 5 först, 5 shift ln. Så har vi negativ, jag skulle göra så här, så negativ x dividerat med 10 000. Och sen kommatecken. 0, 8 000. Sen stänger vi. Så vi fick också exakt samma. Jag vet inte om ni kan göra det med graf. Prova det och göra det med graf.